Uppgift 34. Sidan på en kvadratisk kakelplatta är 20 cm. Så det betyder den här är 20, den där är 20. Hur långt är diagonalen? Så om vi kallar den för x, då löser vi. Så är vi x upphöjt till 2 är lika med 20 upphöjt till 2 plus 20 upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 400 plus 400. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 2 gånger 400. Så om ni vill svara exakt, här är det svaret. De tar varandra, så x är lika med 400, det är 20. Multiplicera med roten ur 2. Det här är exakta centimeter då. Men ungefär, så använder jag min räknare, så är jag roten ur 800. Det är 20,28. Ungefär. 20,3 till och med. Centimeter. Jag såg fel. Roten ur 800 är 28,28. Så 28 är det här. Så.